Tina Turner är en av Sveriges främsta inom motorsport. Som kartläsare har hon vunnit 3 världsmästerskap för damer, kommit 2 i Dakar-rallyt och vunnit 2 världscuptitlar tillsammans med män. Parallellt med framgångarna har Turner tvingats hantera flera stora sorger. Pojkvännen Lars-Erik Torp i Monte Carlos Rally 1989 och samarbetspartnern och vännen Colin McRae gick bort i en helikopterkrasch 2007. Av det märks ingenting när jag möter upp Tina Turner för den här intervjun. Hon är full av energi, det tar bara några sekunder innan hon ordnat ett privatrum längst bak i kaféet där vi ses, och lika snabbt försvinner hon iväg för att fixa med kaffe och vatten. Det märks att hon är inspirerad av sitt nya projekt tillsammans med Motorsportförbundet FIA och FN. Jag hinner knappt ställa någon fråga innan hon börjar berätta. Projektet heter FIA Smart Driving Challenge och går ut på att en app i kombination med en OSD-läsare tar in data från din körning för att utveckla en körstil som bidrar till minskade bränsleutsläpp och ökar säkerheten på vägarna. Den mäter bland annat ditt fokus bakom ratten, hur fokuserad du är, om du pratar i mobil, strider med barnen i baksätet eller vad du nu gör. Då märker den det och du får en lägre säkerhetsscore mot om du sitter och är helt fokuserad på din körning. Kallar det för det riktiga VM. Vem som helst kan köpa en tävlingslicens och vara med i ett globalt VM över 20 deltävlingar, där de bästa förarna i rally och Formel 1 är teamledare för att motivera och inspirera. Jag kallar det för det riktiga VM. Alla kan vara med i sin vardag för att visa att vi är med och utvecklar oss som förare bakom ratten. Appen mäter även effektivitet, och enligt Turner har de som testat systemet minskat sitt bränsleutsläpp med i snitt nästan 20%. Det finns ingen sport där alla kan vara med och tävla i sin vardag, snacka om ett genuint VM. Och tänk att utvecklas och kunna spara in var femte tank i vardagen. Jag tänker absolut när det finns alternativ. Det är lätt att sitta i Stockholm, men åka upp och leva ett halvår i Norrland, eller Sydafrika, där det inte finns officiella transportmedel. Jag tror att vi fortfarande behöver utbilda de som kommer sitta bakom de fordon som fortfarande finns på vägarna. Sportexpressen grillar Tina Turner: jag är för mycket perfektionist och vill ha allting 100%. Det kan bli jobbigt för andra runt omkring, men inte för mig, det är nog en massa märkeskläder, som egentligen är helt onödigt, det har jag varit nära att göra flera gånger. Jag vet att det blir väldigt svart. Jag skulle helst bara få ett slag i hjärnan så att jag somnar in. Som en strömbrytare, se hela utfrågningen i tv-spelaren längst upp i artikeln. Visa mer, visa mindre. Tina Turner har flyttat till Schweiz. Tina Turner flyttade till Schweiz i december 2004. Svenskan fick möjlighet att flytta in i ett hus där flera motorsportutövare bodde, och eftersom det både var nära till den vältrafikerade flygplatsen i Zürich och BMWs träningsanläggning i Österrike tog hon chansen. Enligt Turner är det inte av ekonomiska skäl hon flyttat till Schweiz. Tjänar du under 10 miljoner är det inte ekonomiskt. Det skulle vara bättre för mig att bo i Sverige, men det verkar dumt om jag ska jobba runt i Europa. Tanken var först att flytta tillbaka till Sverige. Jag hade börjat titta på att göra någonting i Värmland. Den värmländska motorprofilen har uppmärksammats i svenska medier under hela sin karriär. Men störst fokus på Turner blev det under 2011, när hon ställde upp i TV4s Let's Dance. Mediemässigt blev det ett jättelyft, utanför motorsporten. Jag fick ett helt nytt kontaktnät. Och Tobias Karlsson, dansare, gav mig en kvinnlighet som jag inte visste att jag saknade. Jag har högklackade skor på mig oftare. Jag klär upp mig oftare, lockar håret och tänker på vad jag har för underkläder. Saker som jag tidigare tänkte att ja, det kan jag göra en gång om året. Om lönen, jag skämde. Turner berättar att hon upplevde orättvisor kring hur lönefördelningen såg ut mellan deltagarna och deras danspartners. Jag fick reda på hur mycket de fick betalt, och jag skämdes, alltså, nu har jag sponsrats. Det var ingen stor del av lönen som gick till den klockan. Jag ville göra någonting annat och visa hur tacksam jag var. Jag tyckte att Tobbe skulle ha ett minne och extra kompensation. Med mina kontakter i Schweiz kunde jag få fram en klocka till rätt pris. De många åren inom bilsporten har gjort att Turner fått problem med sina knän.
Vibrationsrehabilitering, som hon ordnade med hjälp av Djurgården Hockey, gjorde att hon kunde genomföra Let's Dance, men hon har tvingats tacka nej till Mästarnas mästare. Jag får behandling i Schweiz, en av de grejerna jag äter är cannabisolja. Det tar inte bort skadan som är skett, men jag har ingen smärta utav det. Förut kunde jag inte vända mig i sängen. Jag tror aldrig att jag har berättat det för någon, det har varit en del av mitt liv. Det var bara för att du frågade om knäna. Cannabisolja innehåller inte den rusgivande substansen THC, men är läkemedelsklassat i Sverige, och flera företag har förbjudits att sälja det. Vittnesmål om oljans positiva effekter för att vara godtyckliga, och att de inte kan backas upp av vetenskapliga belägg. Har varit kidnappad 2 gånger, Turner kan behöva sätta in ett par titanknän i framtiden, men hon är inte speciellt intresserad av att lägga fokus på det som är problematiskt. Det blir tydligt när vi kommer in på de sorgliga följder motorsporten ibland fört med sig i hennes liv. 52-åringen har efter bilsportkarriären jobbat med föreläsningar och mental träning, där metoder för att tränga bort negativa tankar har utgjort en del. Jag kan här och nu i varje moment välja hur jag ska påverkas och agera utifrån mina känslor. Jag har tränat upp att kunna göra avslut. Det enda, jag var ledsen, det blev inte som jag hade tänkt mig. När den tanken kommer idag, det som varit sorgligt och som jag aldrig hade velat uppleva, då säger jag nej tack, de tankarna får flyga förbi, jag vill inte älta sådant som drar ner min energi. På riktigt är det så, eller, ledsen och besviken blir jag ju, det är klart att jag tar in det och är ledsen när någon går bort till exempel. Det behöver jag bearbeta, men ska det hänga med, det jag inte kan påverka, det behöver jag acceptera och göra det bästa av. Sitter du med en AK fjärda mot tinningen och de försöker att skjuta dig i Mauritanien, det är inget som är roligt. Eller när du åker över ett stup i Portugal, får vatten i lungorna och håller på att drunkna. Nej, det är ingen skön känsla, det är inget jag vill uppleva igen, men det har hänt, vi blev kidnappade i Mauritanien under Dakar-rally. Jag har varit kidnappad 2 gånger. De kommer och stannar en i öknen och vill ha pengar, då stoppar de in ett gevär på varsin sida om bilen. Tina Turner, 52, singel, före detta kartläsare, mental coach och föreläsare för Trialen, Schweiz-projektet Smart Driving Challenge, där både privatpersoner och professionella förare tävlar om vem som kör smartast och mest miljöeffektivt. Visa mer, visa mindre. Några timmar efter att vi avslutat intervjun får jag ett mejl. Turner började fundera efter att vårt samtal snuddat vid några av hennes nära döden upplevelser, och vill berätta om ett val hon tagit som ett komplement till sin sjukförsäkring i Schweiz. Jag har själv valt till vid min försäkring att ha exit. Om jag inte är kontaktbar och lever som en grönsak, ska min familj, först mamma och sedan mina syskon, kunna välja att stänga av maskinerna, eller om jag så önskar på grund av sjukdom, välja exit life. Det var också ett mervärde då jag tävlat att veta att jag inte skulle bli liggande som ett kolli. Min familj är helt förstående och min mamma skulle vilja ha samma val hon också.